För lopp 8, V86-5, V4-1 och V3-2. 12 ekipage bakom startbilens vingar för medeldistans. Här kommer lopp 8. Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Ice Cold Kent snabbstartar. Vi har där mellanhästar också ut i banan. 5 Whitelessness. Vi har också där längre ut 6 Hagrid. Ice Cold Kent, Whitelessness, Hagrid långt ut i banan. Pressar och tar över in i svängen. Vi har längre ner i andra spår. Där finns Splendid Choice. Har på utsidan Global Easy Rider. Så nu är på väg fram i ett andra spår. Hagrid leder, kommer upp till 500 meter. Har öppnat dem där på 12,8. På utsidan har vi då 4 Global Easy Rider. Ice Cold Kent nummer 2 är rygg på ledaren. Andra utvändigt 3 Splendid Choice har i sin rygg 10 I've Got Pepper. Tredje invändigt 5 Whitelessness har i sin rygg nummer 9 Danilo S.H. Vi har längre ner på innerspår 1 and the race is over, 12 Magic Request, 11 Diego i ett andra spår. Där finns också nummer 7 Sparkling Knight, avslutar i andra, gör 8 Summer Night Devil. Samtidigt som vi kommer upp till passering 1000 meter, vi avverkar dem på 14,7. Trist på bettet, nummer 6 Hagrid, när vi nu ska ut på slutrundan. Leder en längd för Ice Cold Kent, Global Easy Rider. Invändigt Whitelessness, Splendid Choice. Där finns i andra spår I've Got Pepper. Följs i synrygg av Diego. Längre ner sitter Sparkling Knight. På väg i tredje provar Summer Night Devil. När vi nu går ut på den sista bortre långsidan med Hagrid främst, kommer upp till passering 1000 meter. Ice Cold Kent fastlås i rygg på ledaren. I det andra paret utvändigt sitter Splendid Choice. I've Got Pepper provar en bit ner i banan. 1500 meter 15,1 med Hagrid främst. I rygg på ledaren Ice Cold Kent, instängt läge Global Easy Rider. Whitelessness galopper Splendid Choice mitt i fältet. Whitelessness har fått fritt spelutrymme i spåren I've Got Pepper. Längre ner Danilo S.O. har fritt invändigt. När vi nu har de galoppera ledande Hagrid när vi svänger in mot upploppet, då har vi ny ledare i form av Global Easy Rider. Luckan uppenbarade det sig då för Ice Cold Kent. Ice Cold Kent, Global Easy Rider. Whitelessness långt ut i banan, Global Easy Rider, Whitelessness. Det ordnar till den sista biten in mot mål och det är hårt i mål. Ja, då fick vi Thomas B. Nilsson upp i vinnarcirkeln. Det var hårt mellan tre hästar, men här kommer en vinnare. Stort grattis, Thomas. Tack för det. Ja, berätta lite om loppet då. Vad hade du för känsla där du satt? Nej, men alltså, jag kör ju helst invändigt med mina egna hästar. Va? Men det, jag såg att det kunde bli bra det här, för jag hade två hästar framför mig. Och bästa hästen då i dödens då, Daniels då. Så att jag chansade och jag läste loppet rätt. Hur kändes det över mål då? Nej, jag trodde inte jag hann dit, ärligt talat. Jag har dålig koll på finishen också, men nej, jag var helt nöjd med en andra plats. Men sen Daniel sa att jag hann dit. En jämtlatsuppfödning läser jag i stammen här. Ja, det är extra roligt. Hur känner du dig för en utveckling på den här? Han har inte tävlat så många gånger. Nej, det var lite små krångel. Han var som 4-åring var ju bra. Det var ju Östersunds finns rikaste i 4 lopp. Sen har det varit lite krångel. Det var operera en kota och lite små fix. Men i grunden kapabel häst. Fick vi se ikväll. Stort grattis. Tack så mycket.